AIK Djurgården på Råsunden, skön solig fotbollskväll och nästan 17 000 åskådare. Djurgården utan skadade Stefan Rehn började bäst. Djurgården bryter där. Bollen ut till planens bästa, Steve Galloway. Med vänstern i ribban. Detta i fjärde minuten. Två mycket bra försvar gjorde att första halvlek blev mållös. I ärlighetens namn ska sägas att det var många missar. 12 minuter in på andra halvlek. AIK anfall. Bergman. Hög boll. Nick. Och bollen till Niklas Kindvall. Men skjuter över. Tätt över. AIKs bästa chans så här långt. 15 minuter kvar. Fortfarande 0-0. Tempot har ökat. Chansen har blivit flera. Bollen. Fram till Galloway som vänder. Lobbar. Men AIK-målvakten Anders Forsberg enhandsräddar. 10 minuter kvar. AIK-anfall. Fortfarande 0-0. AIK har kommit in lite mer i matchen. Även om Djurgården har haft de farligaste chanserna. AIK-boll in till Thomas Johansson. Jätteläge. Men över. Matchen slutar 0-0. AIKs tredje mållösa match på Råsunda. Ja, det blev tyvärr inga mål idag heller. Och egentligen kanske vi ska vara glada för det. För ärligt talat så var nog Djurgården de som hade bäst tryck. Ni hade några chanser i andra halvlek. Ja då. Vi kom till ett par, tre gånger så här. Och med lite tur hade vi kanske fått in en också. Men totalt sett så ska nog vi vara nöjda ändå med den här poängen. Du är inte rolig för framtiden. Svårt att göra mål. Ja, problemet vi har är att vi inte får fast bollen uppe i banan. Så att vi kan gå till anfall med fler. Nu är det oftast två som jagar själva där framme. Och det blir för chansartat. Så vi måste jobba på att få fast bollen där framme så vi kan gå fram med mer folk.